Uppgift nummer 6. Skriv en ekvation till 40% av x är 2500. Kom ni ihåg förut att om vi skulle räkna andelen är lika med delen av det hela. Okej? Okay? Eller om vi multiplicerar andelen med det hela är lika med delen. Ska vi titta. Vi har 40%. Vad det är? Det är andelen. Så kan vi skriva den 0,40 eller 0,4. Hela. Det vet vi inte. Så kan vi skriva x. Delen. Är 2500. Nu kan vi skriva den som vi har hittat genom att använda den här. Så blir det så här. Andelen är 0,40. Multiplicerar med hela är x. Är lika med 2500. Kronor är det. Här är det kronor också. B. Bestäm x genom att lösa ekvationen. Så löser vi ekvationen. Vi vill inte ha 0,4 där. Och motsatsen till, 0, till multiplikation är division. Så vi dividerar båda led med 0,4. 0,4. Så har vi den här med då. Den här blir 1. Så har vi x är lika med. Gånger. Multiplicerar med 2,5. Multiplicerar med 2,5 där. 5000. 6500. Nej. 6250. Hoppas jag kan använda mina räknare där. Oops, precis. 2500 dividerat med 0,4. 6250 kronor. Hur gör man utan min räknare? Så vad jag gör det här, jag skriver här. Jag multiplicerade den här med 2,5. Så att blir, den här blir 1. Och då måste jag göra också med täljaren. 2,5. Och därför fick jag 6250. Mm.